Siódej, ja jeden, Schneider. Hoppas att ni mår bra. Eller jag heter, jag kallas för Affe, men jag heter Schneider i efternamn. Sådär, åka lite hiss. Yes. Ska ut. Jag är på väg till en köpcentrum. I den. Snödag. I den här snö. En snödag, som ni säger. Jajamän. Fucking söndag. Och se att jag inte ramlar. Det är säkert halt. Det är fucking storm ute. Fan alltså, det blåser åt helvete. Då var jag framme här i en köpcentrum. Då var jag framme här. Så här ser det ut. Här inne. Jag ska kanske gå upp. Kolla lite. Kolla lite vad som händer. Händer typ nästan ingenting, tror jag. Det är fucking lördag. Tråkig dag, tycker jag. Så där ser det ut här inne. Massa olika nya butiker. Som jag inte har sett. Lyssna lite på julsång, hoppas jag. Det är där framme. Nu har de börjat spela igen. Julkänsla, Jesus.
går åt fel håll. Ska dra och köpa lite mat här på ICA. Tomte. Östervala. Östervala, så här ser det ut. Julkänsla, yes. Yes, lite julkänsla. Julkänsla. Så där, då var jag framme hemma. Hemma nu så ska typ, jag vet inte, sitta vid dator och göra inget speciellt. Så ni får ha det så bra. Och ni får gärna gilla mina videos och prenumerera på min kanal. Så ses vi snart igen. Peace.